4180 eller 5241 eller 5245. Bestäm i figur 1 och 2 bottenytans area. Så det ska vara i 1 då. Bottenytans area är större för B. Så har vi 8,0 i kvadrat. Så får vi 64,0 kvadratcentimeter. I tvåan där, B där, är lika med 9,0 multiplicerat 7,0. Då har vi 63,0 kvadratcentimeter. Så. Det här är A. Tar vi B. Tar en annan penna, så att den blir inte förvirrad. Framsidans area, så har vi framsidans. Det här är en kub, så area är ettan fortfarande, så har vi, skriver vi som det är då, 8,0 i kvadrat, centimeter i kvadrat, så får vi 64 kvadratcentimeter, 0,0. Den andra framsidan, då blir det höjden vi pratar om nu, så har vi, gör jag så där bara. Tvåan där. Så har vi 9,0 multiplicerar med 5,0 kvadratcentimeter. Så har vi 45,0 kvadratcentimeter. Ska vi titta på C. Begränsningsarean. Så hela den där nu då. Så om jag fortsätter här. Botten och topp. Okej. Så för ettan. Total area är lika med två stycken sådana. Och vi räknade redan botten, så 64. Nej, för ettan behöver vi inte alls göra någonting. Sådana 2. Vi kan bara skriva 6 stycken. Multiplicera med 64. Kan man nog. Kvadratcentimeter. Så har vi 6 multiplicerar 64, därför det finns 6 stycken sådana, 384,0 kvadratcentimeter. Det finns 6 stycken sådana här. Exakt samma där en kub. Men för tvåan det är lite annorlunda, som ni ser där nu. Så toppen och botten, så total area. Vi skriver det. 2 multiplicerar botten först. 9,0, du ser med 7,0, addera med 2 stycken, vad sa vi i B nu då? Framsida. Och det gör vi 9,0, du ser med 5,0, addera med 2 stycken. Nu är det bara på sidorna då. 7,0, du ser med 5,0. Och allting den här är kvadratcentimeter. Så 2 multiplicerar med 63,0. Addera med 2 multiplicerar med 45,0. Addera med 2 multiplicerar med 35. Det ser ut som addition. Ska vara. Göra 35,0. Och det är fortfarande kvadratcentimeter. Så har vi 63, 126. Addera med 90. Addera med 70. Kvadratcentimeter. Då blir det 160. 186, 286. Kan man nå. Kvadratcentimeter.